Jag ska prata lite kort om elektrisk ström. Jag ska försöka beskriva vad det är för någonting och hur vi kan förstå det. Så rent definitionsmässigt så är elektrisk ström det flödet av laddade partiklar genom en ledare. Och det går bra att göra jämförelsen med vatten. Den är inte helt analog, men den har många bra likheter som vi kan dra nytta av. Exempelvis om vi tittar på en liten bäck, ett litet flöde, så motsvarar det här då naturligtvis en liten ström när den flyter fram lugnt och stilla. Och på motsvarande sätt, om vi har ett väldigt stort flöde, som det här till exempel, ja, då skulle det naturligtvis motsvara en väldigt stark ström, en stor ström. Det här är verkligen ett monster. Det var någon flod i USA som svämmade sina bräddar. Ser ut på det här viset. Men åter till elektrisk ström. Här är vad det handlar om. Ett flöde av laddade partiklar genom en ledare. Här är det illustrerat som spannar med så många elektroner att det totalt sett i varje spann finns en kulumb laddning. Så nu vet vi principiellt vad ström är. Då skriver vi upp en formel för det. Så ström I är lika med laddning per tidsenhet. Det finns en speciell enhet för det här, den kallar vi för ampere. Och det har sitt ursprung i den här snubben. Ampere, en fransman som levde på 1700- och 1800-talet. Och som sagt, laddning, det som vi betecknar med Q, det mäter vi i coulomb efter den här andra fransmannen som heter Coulomb. Tiden, T, mäter vi som vanligt i sekunder. Som vi såg i ett tidigare klipp, det om laddning, så behöver man väldigt många elektroner för att få ihop till en kulumb, nämligen 6,24 gånger 10 till 18 stycken elektroner, eller laddningar. Det gör ju bra med protoner också. Vi fyllde ju hinkar med så mycket och så fick vi en kulumb. Och ström, det har vi definierat som kulumb per sekund. Och för att illustrera detta skulle man kunna tänka sig de här hinkarna med 6,24 gånger 10 till 18 elektroner passerar en sån hink varje sekund. Då har vi en ampere. En kulumb per sekund. Ska göra ett litet förtydligande till för att klargöra begreppen. Så vi har att strömmen I är laddning per tidsenhet. Och enheterna för laddning är kulumb och tidsekund. Och kulumb per sekund, det kallar vi då för ampere. Notera att det är ampere som är standardenheten, vår SI-enhet. Men nu ska vi bara se, var kommer det här talet ifrån? 6,24 gånger 10 upphöjt till 18. Ja, det är inte så komplicerat egentligen. Millikans försök visade ju att en elektron hade laddningen 1,6 gånger 10 upphöjt till minus 19 kulumb. Och hur många sådana behöver jag då för att få en kulumb? Ja, det är ju bara att vända på talet, att invertera det helt enkelt. Så du löser ut den här lilla ekvationen och då får du ett antal. Om du dividerar 1 med 1,6 gånger 10 till minus 19, då får du det här talet. Så många elektroner behövs det för att få en kulumb. Okej, som jag nämnde som hastigast så är alltså elektrisk ström, ampere, en av de 7 grundenheterna i SI-systemet. Det innebär exempelvis att enheten för laddning, alltså kulumb, är härledd ur definitionen av grundenheten ampere. Och grundenheten 1 ampere, den är definierad som den ström som när den passerar genom två raka och parallella ledare med en oändlig längd och på 1 meters avstånd mellan varandra ger upphov till en kraft på 2 gånger 10 till minus 7 newton per meter mellan ledarna då. Så om ni undrar varför elektronens laddning, elementarladdningen, är just 1,602 gånger 10 till minus 19 kulumb. Varför är det just det talet? Ja, då är det en direkt konsekvens av definitionen av 1 ampere. Eftersom elektrisk laddning är härledd ur definitionen av elektrisk ström.